Tor Modén i TV2 alltså på tisdagarna de närmaste veckorna. Och som en inledning till vår Tor Modén-serie ska vi nu se ett porträtt på denne man, en av svensk films största personligheter. Hans odödliga uttryck var ju strålande tider, härliga tider. Med det här porträttet signerat Ulf Nordström får vi se hur han levde upp till detta motto. Han blev legend redan under sin livstid och den var kort. Han avled vid 52 års ålder år 1950. Varsågoda, en timme med pilsnerfilmens okrönte konung Tor Modén. Tor Modén, en av Sveriges största komiska artister. Född 1898, död 1950. Jag är i alla fall hem i huset! Hör ni det? Han var grammofonscharmör, revyaktör och filmskådespelare. Stor, glad och bullrande med barnasinnet i behåll och en fritt flödande fantasi som han kryddade alla sina framträdanden med. På film spelar han gärna direktör eller grosshandlare. Med cigarrerna till hands och groggarna redo och med ett synnerligen ombytligt humör. Hör du, kära bror, du ringde mig häromdagen. Nej, det var du som ringde mig. Ja, först ja, men då ville inte du. Och sen ville inte du. Nej. Nej, och nu vill inte jag. Jaså? Aktiebolaget Skåne Delikatesser. Nej, aktiebolaget Bara Delikatesser. Nej, ett ögonblick, jag måste springa runt Torn. Hallå ja. Ja, jag ska gissa. Jag gissar, det blev en flicka. Jag svarade fel. Då blev det två flickor. Jag svarade fel. Ja, vänta, då ska jag gissa en gång till. Då blev det två pojkar då. Var det också fel? Ja, men då blev det en enda liten pojke va? Är det rätt? Tänk att jag kunde gissa så rätt på en gång va? Ja, tack snälla lilla syster Beda. Det har både ni och jag gjort bra det här. Ja, min hustru också förstås ja. Ja, tack adjö. Jag har fått en liten ponke rund och behändig. Jag har alltid önskat mig det. Nej, vad säger du? Jag gratulerar. Tack ska du ha, kära vän. Tack för det. Jag känner på mig att någonting måste ske. Broder, vi ska bli kompanjoner. Vi ska inte slåss varken om namnen eller kunderna. Det tycker jag också. Ja. Jag känner på att någonting mer måste hända. Hallå! Jag har fått en pojke! Det är en överraskning, gratulerar! Lycka till, direktör! Tack, håll nära, direktör! Tack ska du ha! Konrad heter han! Tack, tycker jag! Nej, gör det inte! Att sjunga. 1923 spelar han in sin första grammofonskiva
och så småningom blir det mer än 200 inspelningar. I korta varor reser jag kring. Hustru minne och råre vet ingenting om alla faror som alltid finns för äkta män. Jag vet en som man minns, det är Amanda i Haparanda. Heja, heja, friskt mör, det är det som susen gör. Heja, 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 om man det friska skämt tål så kan man säkert skjuta mål. Fröken, tänk om vi träffats i våras innan allting var klappat och klart. Det är nästan så ögonen tåras när man ser något så näpet och rart. Kan ni säga fluga, flyg det fula fluga, säg nu flyg det fula fluga, flyg. Så blir man behandlad, man blir som förvandlad när han ber om se en sprayfyg. Ögonen står stela, tungan bara bränner, fingrarna de spelar, en och en i sänder. Flyg det fula fluga, annars får jag flugan strax. ...1923 debuterar Tormodén som filmskådespelare i lustspelet Gamla gatans karneval. Kritikerna kallar filmen intetsägande, smaklös, idiotisk och simpel. Gamla gatans karneval blir ett publikfiasko. Men Tormodén dyker snart upp i nya filmroller. I komedier som Janne Modig och Andersson, Pettersson och Lundström. Och i ett folklustspel, Hin och smålänningen. Han får också spela Mollberg i en film om Bellman och Gustav den tredje. Tyvärr har de flesta av de här filmerna gått förlorade. Men här är en som finns bevarad. Tormodén 1926 i rollen som den matglade överste Sandels. I början av 30-talet kommer ljudfilmen till Sverige. I det här laget är Tormodén en etablerad underhållare som revyskådespelare, grammofonscharmör och filmaktör. Han har satt upp revyer på egen hand, turnerat med Ernst Rolf och spelat med i tiotal stumfilmer. Men nu är det dags för den 33-årige Tormodén att göra sin talfilmsdebut i en film där Fridolf Rudin är den stora stjärnan. Vad var det nu då? Jo, det är optimism som behövs. Pengarna ska släppas lösa. Det är den enkle mannens femma och miljonärens tusenlapp som ska sätta fart på näringslivet. Den som håller på slanten är en fiende till produktionen och samhället. Vi ska alla ropa ut på gator och torg. Det är inga dåliga tider. Och si, tankesträck där. Det skola förvisso bli bättre. Ja, ja, det är bra. Det är bra, tack. Ledaren, ja, den kommer med samma. Va? Ja. Jag säger du, om jag är ledig. Ja, jag kommer om en stund. God dag, redaktör.
Nej, så Svensson, det är frågan om förskott nu igen, va? Nej, det ja, det går inte, det förstår Svensson själv. Jag står inte till svars för mina revisorer med detta ideliga förskottande. Ja, men redaktören... Ja, herr Svensson, hör vad jag säger. I dessa dåliga tider så skadar det inte med lite försiktighet. Nej, man måste hålla på slanten. Ja, men redaktören, jag har inte kommit hit för att begära något förskott. Va? Vill inte Svensson ha förskott? Nej, jag skulle bara tala om det. Att den där artikeln om Göransson, som jag hade lovat att skriva, den har inte jag fått färdig. Beroende på det att jag har haft huvudvärk. Jag har förfärligt ont i huvudet. Huvudvärk. Ja. Så fort som Svensson inte kan kläcka ur sig någonting, så skyller han på huvudvärk. Ja, men jag har haft ont i huvudet. Jag har haft ont i huvudet. Hur skulle det se ut om jag en vacker dag inställde tidningens utgivande på grund av huvudvärk? Det skulle se väldigt underligt ut om redaktören skulle klaga över huvudvärk. Det skulle bli ungefär samma sak som om en gubbe med träben gick och klaga över liktonar. Ut härifrån! Och visa inte mer inom de här fyra väggarna! Sommaren 1934 spelar Tor Modén en matglad kriminaldetektiv i folklustspelet Pettersson Sverige på Vanadislundens friluftsteater. Det blir stor succé och redan samma höst kan biopubliken se honom i en filmversion av Pettersson Sverige. Det här var hans första rejäla huvudroll på film, men långt ifrån den sista. Och åtskilliga gånger skulle han få framställa en glad frossare. En man som aldrig tackar nej till ett gott mål mat och gärna tar sig en sup därtill. Och jag som alltid trodde att det var en sån gammal tråkmåls, Ferdinand. Ja, ungdomen kommer med åren. Skål. Nej, vad är klockan nu? Det var riktigt trevligt att göra din bekantskap, Simon. Skål för dig. Det är väl själva fasen att man inte liknar någon, va? Har du försökt på Skansen? Nej. Skål. Med greven. Ett ögonblick, så ja. Skål. Skål. Bonjour. Skål, have nod. Skål. Skål, herr Blondin. Skål. Skulle inte vi två kunna bli bröder, va? Jo, för all del, jag är inte så noga. Skål. Karl Hampus. Ja, det är inte mitt fel. Skål på den gamla skojaren. Skål. För, vad är du egentligen för någonting? Ja, ingenting. Nej, det såg jag med samma. Ja, visst, på det så kommer jag att tänka på en synlig lustig historia. Ja, berätta. Men historien då? Har du berättat den? Nej. Det här som man skrattar åt då. Det var det dummaste jag hört. Ja, jag vet. Du säger det att hon är en drake? Absolut. Jaha, ja, jag protesterar inte. Det är bra det, då dricker vi på draken. Ja, får det. Det är bra, du är enig. Men hör du, jag ska tala om för att hon är en sympatisk drake. Säger du det? Ja, det jag dricker för det också ja, då, ja, men det har jag aldrig märkt. Vad säger du? Jag har aldrig mitt liv, jag har märkt det. Mm. Jag ska tala om för dig att min hustru och jag har mycket trevligt när vi är ensamma. Nej, det är inte möjligt. Det kan du aldrig inbilla mig. Jo, det kan jag tala om för dig. Vet du vad vi gör då? Nej, hur i helsike ska jag kunna veta det? Vi dricker, det vet jag gott. Ja, det kan skål på det helt bra. Mm. Jo, vet du vad vi gör? Min hustru går ner i köket förstås. Ja, så går du vid här? Yes, sweet home. Home sweet home, home is my castle, va? Yes, I think. Känner du det? Yes. Ja, för det här nu.
Då går min hustru ner i kök och lagar mat. Ja, så. Och sen så gissar jag vad det är. Det var det man förbannat på. Du är komisk, tycker jag. För vi dricker på dig. Jag dricker på dig. Jag dricker på dig hela strå. För din humor. Jo, som sagt var. Så det slutar väl en vacker dag med en krasch. Det stod visst en lyxstolpe i vägen. Jo, det var en bil av 18662. Ja, det är min det. Ja, då är det ni som har kört av en lyxstolpe på ringvägen. Ja, det säger Nu har inte grossarna i alla fall superat. Jo visst, jag var på en härlig supé. Det var smörgåsbord och småvarmt och havande och gravande strömming och det var... Ja, det hör inte hit. Sätt upp en rapport över det här. Ja, och den härliga köttbullar var det. Jag tycker att grosshandlaren i alla fall är väl tankspritt. När man har en varning förut så bör man inte köra bil. Ja, men det rena rama oturen. Ja, det hör inte hit. Det tar i lagen ingen hänsyn till. Ja, även om inte lagen tar hänsyn till det så var det rena rama oturen. Jag ska säga Pettersson att... Herr Pettersson, grosshandlar Pettersson. Herr grosshandlar Pettersson att det blir en dyr historia för grosshandlare. Även om det blir en dyr historia så var det rena rama oturen. Och jag kan inte hjälpa att de sätter ut lyxstolpar mitt i vägar inte. Tid, säger jag! Det kan jag göra. Vägarna som man kör på. Man kan skratta när man tänker på det. Där står det en till, men den höll. Oj, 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 mitt arma huvud. Jag måste ha pulver. Ska det gå då? Oj, jag måste ha ett pulver. Jag har redan gjort av pulverna. Det var billigare det. Jag skulle ha ett pulver någonstans. Jag ska aldrig supa mer. Och där har vi det. Influensapuller. Det måste jag ta ett. Och kaffe har jag till. Jag ska aldrig supa mer. Tror jag. Till med vatten. Det är inget glas. Ta det. Vägg. Oj, du höll på att skriva liv av mig. Nej, men kalla för... Var är jag någonstans? Hemma. Ja, det vill jag veta hela tiden. Gör det inte kvick nu. Var har du varit? Förstår du inte att jag blir orolig när jag får ligga och vänta på dig hela natten? Jo, visst. Men det är oroligt för mig också. Har du kört på någon lyxstolpe någon gång, va? Nej, vad är det du fantiserar om? Det blir man orolig, alltså. Jag körde på ett huvudvägspulver. Nej, jag fick en lyxstolpe i ansiktet. Oj, jag vet inte om jag är ute eller in och... Carl Alfred! Ja, så hamnade jag med mig själv hos polisen. Nej, nu börjar jag bli verkligt orolig. Var har du varit? Ja... Tor Modén hade gift sig 1924 med Margareta Schönström, en skådespelerska från Malmö som Tor lärde känna på Folkets hus i Stockholm. Tor och Margareta stod på scen tillsammans några gånger, men på film var en lång rad andra damer som parades ihop med Tor Modén. Ja, jag rycker ut snart, så sen rycker jag in hos dig. Välkommen, Tosse. Ska bli riktigt skönt att få en kar i huset. Säger du det? Ja. Men jag gör med det lilla grynet, jag ska köpa en hel ask med en tändsoldater åt Evelin. Jag gör med det. Carl Alfred. Ja, han är hopplös. Jo, den där hem var snygg.
Han försökte flörta med vår dotter. Han flörtade inte med vår dotter, utan han flörtade med städerskan. Det gör alla karlar det hör till. Det står i handledningen för skärgårdsresande. Kyss akterstädskan och gå i land, står. Jaha, du vet förstås hur det går till. Ja, nej. Man har ju hört talas om det. Mm. Gå förlås och gå Ann-Marie honom en riktig knuff i magen. Vad tusan, nu knuffar hon gästerna i magen. Ja, när de försöker att grovflörta. Grovflörta? Då skulle jag väl ha varit krympling nu och ha fått en knuff i magen för varje gång. Va? Vad gör du här? Du sa ju nyss att var och en skulle vara på sin plats, inte sant? Gå ut och kall skänket. Då ger ni mig bara. God dag, Svea. God dag, Fabian. Och jag ger på samma gång. Jag har lite bråttom. Nej, vänta ett tag, Svea. Det är det jag söker. Jaså, vad vill du nu igen då? Fria? Kan du det då? Ja, visst. Har du fest med förut då? Jo, det skulle man kunna säga. Ja, så. Nu, hur gick det med henne då? Det gick inte alls. Hur så då? Jo, först så skrev vi brev till varann en månad. Ja. Och så satt vi på en soffa och höll varann i handen en månad. Och så stod vi en portgång och pussade en månad. Nu, hur gick det sen då? Sen gifte hon sig och fick tvillingar. Det var huggan. Ja, så den gången hade jag tur. Tur? Ja. Tycker du inte om barn då? Jo, men då ska du vara mamma åt dem. Du var allt bra rör du, Fabian. Du talar vacker som en poet, men du får inte göra mig het. Ut i mitt hjärta kanske du vet, känner jag mig frusen. Jag kan hjälpa dig, vet du vad? Jag har inte en i spisen idag. Att du förstår vad jag vill ha, det är ju lilla pussen. Men bara en i taget, det ökar allt behaget. Jag ska väl ha ett ord med i laget. Kvinnan hon ska bestämma, det har jag lärt mig hemma. Om sen åt pipan det går, det blir en annan femma. Va? Var det något fel på pussen? Jag glömde att känna efter. Känn efter en gång till då. Tor Modén kunde vara full av hyss och infall. Men alla som kände honom vittnade om hur snäll och generös han var. Aldrig ett ont ord bakom ryggen på någon. En svåröverträffad sällskapsmänniska. Men trots sitt goda humör privat så kunde han vara ilsken som få när filmkameran rullade. Nå, vad gör du nu då? Ja, jo, det ante mig. Hörru du, nu ska jag säga dig att nu är du automatiskt sack och matt i tre drag. För nu... Vad i helsike nu? Va? Hallå? Hallå? Laura! Laura! Har det hänt något, Tadde lilla? Om det hänt, det värsta som kan hända. Rena niding står det. De har flyttat på mina pjäser, till och med på kungen. Åh ja, vi lever ju såna oroliga tider så... Jag talar om schack. Sinjevärv. Vänta så ska jag hjälpa dig. Jag kommer precis ihåg hur de här små gubbarna stod. Nej, men den där lilla Totum, den stod inte där inte. Den stod där. Och den där lilla bonponken, nej den hade inte hunnit så långt fram. Den stod där. Då blir det! Det blir bara 10 gånger värre. Om det inte står precis likadant så gör väl ingenting. Det gör väl ingenting! Du som aldrig i ditt liv har gjort ett skapande stugg. Du begriper inte vad jag med svett och möda har byggt upp. Schack är vetenskap. Och här har jag åstadkommit mitt livs sinnrikaste parti. Totalt i spill och givet tack vare slarvig personal. Nej, du får inte bli så här. Det är inte bra för din lilla mage. Lilla mage? Säg inte lilla mage en gång till. Jag blir tokig. Jag har ingen liten mage. Jag har en stor mage. Och jag vill ha en stor mage för det ryms något in. Och så är det min mage. Kom ihåg det. Och nu har jag lidit tillräckligt på det här hotellet. Och nu är mitt tålamod slut. Stig in. Dit hon ringde? Ja, det gjorde jag. Ljug inte. Bekänn. Jag vet allt. Vadå? Jag vet allt, sa jag. Ja, men direktorn, han är så rar. Och månen sken så vackert. Ut! Ja, hallå. Hallå, säger jag. Hallå. Nej. Hallå. Hallå.
Hallå! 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 Hallå, säger jag! Hallå! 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 Kom och hjälp mig, säger jag! Det är en ung dam där ute som söker Miss Holmström. Åh, det är förmodligen mig som har kommit. Ta det här så länge. Jag är genast tillbaka. Du får hämta 500 kronor i kassan idag. För du kommer igen imorgon och får resonera om dina... Ta ner fötterna från bordet! Och bring mina cigaretter. Hålla med cigaretter själv. Jag vill inte bli häftig. Jag är lugn. Jag är lugn som en fyrbunke. Men jag vill bara säga att nu är det slut. Punkt och slut! Nej! Hoppsan. Men man måste väl leva. Och som din son så måste jag ju representera och leva något sådär anständigt. Eller hur, pappa? Har du representerat? Har du levat anständigt? Oh, du milde Sankt Antonius! Jag vill inte bli häftig. Långt blivit den stickorna! Sprung omkring med en massa underliga människor, hör du. Är det det du kallar för representation? Va? Under 30-talet är Tor Modén flitigt förekommande i svensk film. Men sin mesta tid tillbringar han på Södra teatern, där han har blivit revyernas stöttepelare. Och det är på Södra teatern han 1934 framförde en kardemumma-monolog som skulle bli något av hans signatur. Mina damer och herrar, de säger att det är dåliga tider, tycker jag inte alls. Jag tycker strålande tider, härliga tider, underbara tider, tycker jag det är. De säger att det är dyrt att leva, tycker jag inte alls. Jag betalar aldrig ett öre i onödan, så inte falla min. Jag och min hustru, vi lever på provor. Nästa varje dag så ringer på tamburen och när jag går och öppnar så står en människa utanför och säger jag ska be att få lämna lite provor. Strålande provor, härliga provor, provor i burk, allt möjligt. Härliga provor. I förrgår så fick vi gaffelbitar i burk och strålande gaffelbitar och strålande burkar, härliga burkar. 2,5 meter prinskorv och en liten burk skurpulver, strålande skurpulver, här skurpulver. Hösten 1937 är det premiär på 30-talets stora svenska skandalfilm. Det här ryset så få döda dig idag då. Vi tar allt ut byxbenen en aning till. Ja, men då syns ju knappast den lilla foten. Tor Modén spelar en skräddare som av misstag förväxlas med operasångaren Don Carlos på skärgårdspensionatet Paradiset. Jo, då ska vi prova kavajen då. Nisse, ta hit herr Ros kavaj. Filmen skälldes ut av kritikerna. Svensk film är en kulturfara, löd deras stridsrop. Och den svenska pilsnerfilmen hackades i småbitar vid ett offentligt möte i konserthuset i Stockholm. Och all uppmärksamhet ledde förstås till att pensionat Paradiset blev en enorm publiksuccé. Jo, det var ingen konst att finna. Det var värre att hitta maten. Tor Modén var van vid att det stormade kring hans filmer. 1934 spelade han manskapsplågaren Göran Persson i filmen Kungliga Johansson. Det ledde till en upprörd debatt där till och med försvarsministern deltog. Själv hade Tor Modén gjort värnplikten vid I2 i Karlstad sommaren 1922. Efter 90 dagar blev han hemförlovad och for direkt till Stockholm mot nytt engagemang på Folkets hus. Under kriget åkte Tor Modén runt som fältartist.
Och på film skulle han förstås också få klä sig i uniform många gånger. Ta liran dit, va? Vi kan ta luckans paradnarkman. Sitt kromrak! Exercera är man tvungen för sitt fosterland och kungen. Jag sliter som en hund varenda dag. I vakt har man de råla genom vådis man får tåla. 65 man 66 år så ja. Men det är i vakt man då vi har delat natt. Kronas kaka och lilla Malia. Ja. Ingen särskilt av att stappen vi får dela jämt på grabben. 65 man 66 år så ja. Gappa, andas. Och fy fasen, vanlig har vi dö. Va? Stewards original om jag får be. Där åkte ni fast. Jojomensan, vi har huvuden på det stället, har jag inte sagt det, va? Nu erkände ni. Nej, det har han inte. Den anklagade har faktiskt bara medgivit att han i det fall att han skulle dricka alkoholhaltiga drycker håller sig till finare märken än kommissarien. Gå och sätt er. Ingen svammel här, det sköter jag själv. Ja, det märks. Tyst, har inte sagt det, va? Nu ska vi höra. Kan ni säga Konstantinopolitanska bukten tre gånger? Konstantinopolitanska bukten tre gånger. Nå, tre gånger sa jag. Ja, det sa jag också. Ni sa det bara en gång. En konstapel sa att jag skulle säga Konstantinopolitanska bukten tre gånger och det gjorde jag. Nu ska ni säga det tre gånger, Konstantinopolitanska bukten, konstakademiska... Säg det med samma sak! Ja, gärna om konstapel, vi var väldigt upprepade för jag fattar inte riktigt. Försök inte vara ironisk, det är inte jag som ska tala rent, det är inte jag som ska bevisa att jag inte är full. Allt tur för konstapel det. Ni akta er, rätta mig inte för då åker ni ut. Ja tack, vi kan gå, tack. Gå, men ni ska först höra om ni kan tala. Säg ett långt ord till. Jo då. Si, press. Kan konstapel säga det? Si, ni stammar ju. Ni är full. Det är konstaterat. Herr överkommissarie. Ti, har jag inte sagt det va? Nej, jag kan inte tiga. Min rättskänsla som fört mig till denna obehagliga lokal för första gången i mitt liv förresten tvingar mig att tala. Denna herre talar en perfekt franska. Ja, så var det franska. Ja. Vad han sa? Vad betyder det? Om sex sågar sågar sex suppressor så sågar 100 sågar 100 suppressor. Mm. Suppressor? Vad fan hade det med fylleri att göra? Jag upprepar det. Att en man som talar franska på det sättet omöjligt kan vara berusad. Och jag ska be att få upplysa dem att jag är doktor. Jag ser ni doktor? Ja. Det var utmärkt. Då kan ni ta blodprov på hela patrasket här. Ni kan börja med er själv. Tyvärr kan jag inte ta något blodprov. Jag är nämligen doktor i språk. I levande språk. Yes, levande språk. Ja. Jag begriper mycket väl att det inte kan finnas någon doktor i döda språk. Och vi har ingen användning för doktorer som inte kan ta blodprov. Jag ska upprepa en sak som språkexpert. Denna man talar en perfekt franska och han måste vara nykter. Alla fulla talar bara utrikes. Ah! Som militär eller polis var Tormodén en imponerande gestalt. Men han hade ett brett register och var inte alls främmande för att spela skurk och bedragare. Se på denna man. Bär han brottets stämpel på sin panna? Nej. Han har sonat det han tre gånger brutit. Han har blivit en ny människa. En nyttig samhällsmedlem. En god familjefar. Tänk på mina herrar att denne hårt prövade man har ett hem. Han har små barn som han kämpat för. Alla har vi varit små, mina herrar. Och alla minns vi vår barndomshem. Valbäck Nord befann sig åter under lindarna. Under det tak där han som ett litet barn sprungit och lekt. Just när man berövade honom friheten. Ni, mina herrar, måste skänka honom denna frihet åter. Jag yrkar på helt frikännande. Parter och åhörare får avträda medan rätten överlägger. Det måste vara underbart för en gammal sjöman att känna fast mark under fötterna. Fast mark? Jo, tackar jag. Under mig gungar marken för jämnan. Nå, det är kanske lite viskyns fel det. Nå, inte det vattnet. Får jag bjuda på lite vatten? Ja, varför inte? Det är sånt där som de har under broar annars. Varsågod. Tack. Säg mig, Frans Fredrik, har du aldrig någonsin lidit skeppsbrott? Om jag har. Så många brott som jag lidit oskyldigt för. Ja, det ska vi inte tala om. Jo, men gör det. Var det på första resan? Första resan? Det var 1 år och 6 månader. Mm, jo, jag tackar. Ja. Det var inte dåligt, inte. Jag höll på att bli 2 år. Susanne, var var det ni förliste? Långholm, Gröna ön. Utanför Irland. Så intressant. Berätta hur det gick till. Jo, det ska jag säga. Det var en mörk och dyster natt. Det fanns inte en människa på gatorna. Jag menar, inte ett moln på himlen. Och det regnade småspik. Jag hade just vakten med pojkarna Pejla. Och jag stod just och tänkte på min hustru. Det var vackert, ja. Ja, visst. Då blev vi överraskade. Överraskade? Av vad då? Polisen.
Polarisarna. Polarstormarna menar jag. Jo, men. Åh, det blåste. Det blåste så båten gjorde en frivolt menar jag. Och snurrade runt flera gånger. Jo, mensan, det var så kölsvin och råmöt och förskräckelse. Ja, men det är något förfärligt. Vad gjorde du då? Ja, vad skulle jag göra? Ett sånt ögonblick så griper människan efter ett halmstrå. Ja. Och det gjorde jag, störta på skallen i vågorna. Och sen klättrade jag upp i trä och satte mig och var räddad. Ja, men ute på havet finns det väl inte något trä? Nej, det vet väl jag med, men vad fan skulle jag göra? Och sen dess tål inte jag vatten. Det värsta jag vet, skor. Det var ju vatten. Direktör, titta på mig. Titta på mig! Kan man inte skratta ihjäl sig, va? Alltså inte det. Förresten, ni har väl aldrig spelat teater? Har inte jag? Har inte jag? Jag har skapat Nordseles amatörteater. Jag har gjort Gaveva. Och jag har gjort Maona. Och jag har gjort gamla gubbar. Och små käringar där nere i fönsk Skåne och Smuland. Och jag har gjort små barn. Jag har spelat dramatiska saker också. Så. Vara eller inte vara. Ja, men har ni aldrig försökt att spela er själv någon gång? Nej. Jaha, gör det. Så är saken klar. Tack, Littrö. Lita på mig. Tor Modén spelade en lång rad skiftande roller, men tyvärr fick han aldrig chansen att utvecklas till en karaktärsskådespelare av rang. Många hade velat se honom som Jeppe på berget, Falstaff eller sopåkaren i Pygmalion. Men det närmaste han kom den seriösa teatern var ett gästspel på Operan 1943. Under sin karriär gjorde Tor Modén 76 ljudfilmer och 11 stumfilmer. Sammanlagt 87 filmroller under 26 år. Ibland bara en liten biroll på några minuter, men lika ofta en huvudroll. Manuskripten var inte alltid så lysande, men Tor Modén lyckades för det mesta fylla rollen med mycket större kvalitet än vad den hade haft på pappret. Och med en duktig regissör och ett bra manus kunde han lyfta den svenska komedin till oanade höjder. Själv var han mycket nöjd med den här insatsen som tvåldirektören Miller. Jag är trött på det här nu, förstår du, kamrinne? Hur mycket går räkningarna löst på för den här aktrisen? Pälsar och stumpor och fanans mormor? Över 12 000. På 2 månader? Det är ju rent förbannat, det är upprörande, det är horribelt. Men kan man inte få inte betala ut ett öre till min son, inte ett öre. Jag ska tala med Gunst igen redan idag, jag kommer ihåg det. Och vad vi talar om, va? Vad tittar ni på, är det något mer? Omsättningen gick ner med ett par procent förra månaden, direktören. Jag undrar om ni inte vore idé med en liten reklamkampanj. Är ni där nu igen? Reklamkampanj, vad är det för förbannade dumheter? Jag vill inte höra talas om det en gång. Nymodigheter! Bluff! Ja, vad är det? Till sist låter sig direktör Miller i alla fall övertygas om reklamens förträfflighet. Och han håller ett lika engagerat som förvirrat hyllningstal. Boys! Vi har skapat ett behov genom reklamen. Behovet att tvätta sig ideligen tätt. Ifrån Kina till United States of America. 3. Och varumärket 13-tvålen har i mina händer ett värde av 300 000 kronor, vet du? Jag fick 200. Va? Tack vare reklamen. Men det begriper inte du för att du är gammalmodig. Det är just vad du är det. Du tror att kärleken är det viktigaste i livet. Pytsa. Det betyder inte så mycket som så. Jag får låna hatten. Det betyder inte så mycket som så. När det gäller annonsering, reklamens psykologi, trycksvärtans psykologi, reklam, förstår du? Jo, men resten snackat med mig. Boys, förstår du? För jag är inte bara gammal, jag är dum också. Jag är ung också. Ja, det är jag. Och du läser naturligtvis aldrig annonser. Och att franska brön tillverkas i Sverige, det har du väl inte en aning om. Men att en professorska dricker som en bergsvatten flyttar på istället för åter kolong. Det är för att det påminner om long jong och extra strong. Det är suggestionsrö. Ta det rätta, ta en stomatoltan. Men du tror naturligtvis att en skär sidenbit är detsamma som en stycke lax. Och att husbondens röst är en gramofon. Dumheter. När husbondens röst är en amerikansk häst som springer på Solvalla och blinkar åt fruntimmer. Ja. Vad säger du för någonting? Jo, och varför dricker du fransk konjak? Jo, därför att du tror att den är kysäkta. Och du? Varför heter du bara Anking? Jo, därför att du inte begriper på reklam. Har du någonsin hört en höna som har reklamerat för sina ägg, va? Ja, så ska de tas. Ja!
Mm. Har vårt nya hembiträde kommit? Jo, var så lugn, men buller och bak på stora pretationer. Ja, men det har ju alla kvinnor numera. Varför kan inte en jungfru få här också? Men du lovar mig en sak, var riktigt söt och snäll nu. Så att vi får behålla henne åtminstone en vecka. Apropå det, vet du vilket träd man ska vårda mest i hemmet? Nej. Hembiträdet. Jo, söt. Nej, gudskelov. Ja, synd. Du förstår att när man kommer hem från sitt arbete så vill man ha någonting sött att vila ögonen på. Mm-hmm. Ska man pika åt mig det? Nej, lilla älskade. Barnet gör ju vila ögonen på det i 20 år. Då måste man flytta dem som inte ställa till. Vad heter hon? Amalia. Amalia? Amalia? Jag är inte du. Och det var bara min man som ville hälsa. Ja, naturligtvis. Välkommen. Amalia lagar en underbart god mat. Och det är någonting som min man sätter stort värde på. Ja, det syns på honom. Att hon tycker om gott kaffe såg jag på kaffepaketet. Vi dricker Gevalia, Amalia. Det gäller att endast köpa det bästa för sina kuponger. Och därför köper vi det aromrostade Gevalia-kaffet. Och om det kniper så blandar vi det med Gevalia-kaffeersättning. Men Gevalia från Gevalia-rosteriet i Gävle ska det vara. Nej, tjena. Du sitter och ser sur ut. Jag undrar på det, man får inte vara fri. Massa folk som vill ha lite reklammaterial. Nej, ja, men det tycker jag skulle vara intressant för dig. Reta mig inte, säger jag. Jag reklamerade en gång för någonting som hette Madame Perssons skinker. Och de har jag min fan fått äta åt. Det är kanske därför du har blivit så tjock, hörde. Ja, men inte i huvudet som vissa somliga. Nej, jag ser så tatt lugnt. Vi ska inte rycka i luven på varandra inte. Förresten, du har ju inte så mycket gräs kvar på hattparkeringen. Det är kanske därför att du reklamerar för det där hårväxtmedlet Växtalong. Skratta inte, säger jag. Detta reklamerande gör mig tokig. Jag kommer aldrig i mitt liv att reklamera för någonting mer. Idag så ringde mig en gubbe och sa att jag skulle reklamera för en tandkräm. Jag har ju strålande tänder, härliga tänder, underbara tänder. Ja, du kan ju åtminstone bita ifrån. Det har du rätt i. Men vet du vad jag svarade, gubbe, då? Nej. Jo, jag sa det, men min herre, sa jag. Jag skulle aldrig falla mig in och reklamera för någon tandkräm inte. Jag använder stomatol, sa jag. Ja, men då reklamerar du i alla fall. Jo, det gjorde jag på sätt då. Du sa ju att du använder stomatol, sa du. Att jag använder stomatol, det är väl ingen reklam, du visste bry mig va? Att en använder stomatol, det är väl ingen reklam, det är helt naturligt. Det måste man göra. Stomatol är den enda rätta tandkräm. På sin ägandes gård i Grytnäs tar Tormodén emot med stora famnen och allmän flaggning. Här lever han på lediga stunder ett sunt och friskt lantliv i kretsen av sin familj på raden av husdjur. Trädgårdsarbete är idealisk fritidssysselsättning för teater- och filmfolk, anser Tor. Och blir man svettig och varm så är det bara att hoppa i flaskdammen. Många konster kunde han, men knappast konsten att koppla av. Tormodén höll ett hektiskt tempo och gav sitt yttersta för att glädja sin publik. På 30-talet under krigsåren dök han upp i alla möjliga sammanhang, både i Stockholm och ute i landet. På ett enda år kunde han göra ett halvdussin filmer, flera revyer och lustspel, radioframträdanden, reklamfilmer, turnéer och ställa upp som konferensier och underhållare på alla möjliga evenemang. Ofta blev det bara några timmar sömn, men nästa morgon var han uppe tidigt och igång igen. Tormodén tjänade bra, men pengarna rann oftast mellan fingrarna på honom. Han skrev kontrakt åt höger och vänster, men låg ändå stadigt på minus. De två SF-skådespelarna Tormodén och Åke Söderblom har födelsedag på samma dag. Och eftersom det var Tors 45-årsdag blev det förstås hjärtliga hyllningar ut på Filmstaden. Regissör Gustav Edgren gjorde en paus i inspelningsarbetet och ordnade hyllningskören. Anna-Lisa Eriksson överlämnade blommor, kamraterna hörrade och arkitekt Arthur Spjut höll tal. Eftersom storfursten Tormodén, Tormodén spelar nämligen rysk storfurst i en film för närvarande, råkar fylla 45 år idag. Och lille Napoleon Åke Söderblom också har sin födelsedag idag. Ska jag be att få överlämna en blomma ifrån Vivefilm. Anna-Lisa. Oj då.
Grattis, lilla Tuss. Grattis. Jag ber, er att ni förenar med mig i ett fyrfaldigt leve för födelsedagsbarnen. Leve dem! Bra! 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 Ja, jag vill Åkes på mina vägnar framföra vårt varmaste tack för dina vackra ord och för det hjärtliga fyrfaldiga hurrat som vi. Tack så bra. Tack så bra. Tack så bra. Tack så bra. Åke Söderblom och Tor Modén, den lilla och den store, Vesslan och björnen. De parades ihop som ett slags svenska Helan och Halvan 1937. Och det blev succé direkt. Ja, 45 har jag. Nej. Jag snogar på dig så vi hinner ta uppställningen. Du kila nu, vad du för en kamrat. Jag har bara 5 poäng kvar. Så den här gången får du smörja putte lilla. Vi har inte släppt det ännu. Nej, du kan inte slå 25 i ett enda slag. Det har jag bara sett en gång. Jaså, var då någonstans? I Amerika. Ja, jag kan inte den Amerika nu. Tänk att stanna kvar hemma istället. Och gå på till kommers när du skulle. Du, vad hade du gjort då förresten eftersom du måste kappa iväg? Rör inte med det ämnet, säger jag. Varför det då? En kvinna. Nej, vadå? Fortsätt! Ja, det var lika bra att du kom hem förresten. Chicago är så farligt. Man blir bara oärlig. Du, 25 poäng! Vilken smak, va? Skynda nu, tjocken! Nej, herre du, det där var båg. Du ställde dig själva. Vad säger du? Gjorde jag? Man är väl inte lika tarvlig som du? Tarvlig, vad säger du? Akta så att du klappar till dig. Jävlar, smassbyggskille! Åh, ska fötter blåsa på, stackars tussan, tussarna. Två grabbar, upp där ni har varit. Va? Flytta på dig! Var du, Tjingo Blåneger? Fan, låna slangen! Är du klok? Sitter och spottar på mig, va? Vakta så inte får torsken i ansiktet! Torsken har skämt, du! Det sa jag nej! Hallå! Vad är det för dem, Mikael? Det är fan i mina pojkar! Jaså, ni satt och maskade som vanligt! Men jag ska nog hålla ögonen på er och ta reda på hur länge ni behövde vara borta igår kväll. Tror han anmäler oss? Nej, Göransson är inte småaktig, men den där varrossen till kock. Den skulle jag vilja märka. Du gör inte om det där. Du, han kommer igen. Sätt igång med en känslig bit, va? Ja. Klart i drabbning, klart i drabbning, signalerar jag till dig. Är det en ny bit där? Ja, skeppsorkesten har den. Ja, så. Då får vi höra den på dansen då. En hälsning ifrån mig. Är det det enda ni kan det där? Stå och äta tabletter! Omilda makter, såna. Sådana medhjälpar jag har. Gå ut med er. Gå ut, säger jag. Och den enda förnuftiga hela firman när vi springer. Gugge, kom hit. Gugge, nu goda råd dyra. Ja, men skulle man kanske få komma med en liten idé, chefen? Jag raskar på innan jag storknar. Var är blommorna förresten? Ja, så där är de. Jo, hur skulle vara att skicka dessa blommor till fru Johansson? Med en liten födelsedel och en liten ursäkt och så. Vad säger du, är fru Johansson med? Ja, det såg jag med mina egna ögon. Du säger någonting, pojke. Jag kan inte komma ifrån. Jag väntar ett viktigt meddelande från BB. Du kanske hört talas om det. Jo då, men du skulle vara med en annan. Steppa upp och läs det något känsligt. Nej, det går inte. Jo då. Nej då. Jag tror inte du är tillräckligt fullvuxen för sånt uppdrag. Jag är lika gammal som Karl den 12:e var. När då? När han var 18 år. All right, du ska få försöka. Men det är nog bäst att jag visar hur du ska börja åt. Ja. Nu sätter du dig här och inväntar mig. Det vill säga dig. För nu går jag ut och är du. Och du är Johansson. Ja, ja. Hallå, det är Aktiebolaget Andersson. Vad är det här? Kom ut, kom in. Vad säger jag? Gå ut, jag är upptagen. Det är inte mig du ska härma. Jaså, nej. Nå, hur gammal är du med lilla gos? 18 år. Jag skulle hälsa från diktor Andersson. Jaså. Den skojan som kastar mig ner på trapporna. Kallar du mig för skojare? Nej, direktör, det är ju Johansson.
Ja, nej, det går inte. Det går inte alls där. Det är lika bra jag skriver kort så får du gå med blommorna till fru Johansson. Den är inte vars. Nej. Det borde de vara. Ja. Lagat dem beslipat. Jag ska skjuta om ett genast imorgon bitti. Imorgon bitti? Jag behöver den ikväll. Märkvärdigt. Mycket. Naturligtvis en ren tillfällighet. Samma ödesmärkta fysionomi. Samma ögon, samma näsa, samma blick. Du menar... Chicago Jim. Just. Har du hört hur det gick för änkan? Änkan? Det var ju hon som... Aj, aj. Man förstår henne. Ja. Du måste ringa till Amstaden. Palm, palm. Palm, palm, palm. Det var en förfärlig massa palmer det finns här i Sverige. Det är ju en hel skog. Skog, SK, SK, SK. Skog, skog. Nej, det var palm var det. Stig in. Hallå? Vad är det? Det är en dam som vill tala med direktören. En dam? Vad är det för dumheter? Jag känner inga damer. Är hon ung? Ja då. Be henne stiga in. Pappa. Va? Blir du bang, lille far? Nej, du är alltså... Ja, Nina. Åh, herregud. Är du inte glad över att se mig? Jo då. Ja, men ska du så inte hilsa på din förlorade dotter? Jo, idag, ja. Åh, förlåt mig, lilla barnet. God dag, vad menar du med det här? Ja, jag ville kunna överraska dig. Ja, det har du sannolikt lyckats med. Ja. Ja, och här är jag. Ja, jag ser det. Ja. Men du förstår, det går inte här hemma. Inte det. Jag är ju gift och har familj och de vet ju inte att jag vet att du förstår vad jag menar. Ja, jag förstår. Du vill inte kännas vid mig. Men du, kom hit, titta. Det bildas faktiskt en folksamling här. Ja, det är fan vad man har blivit populär. Jag hoppas att jag hörde fel. Du sa väl aldrig fan. En fin man talar inte på det sättet, det låter vulgärt. Blanda in några utländska ord. Kan du någon franska? Yes. All right, darling. Ja, men det är ju engelska. Ja, så ja, du kan ju engelska också då. Ja, men du kan säga det här. Dispensé. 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 Ja, det är bra. Vad betyder det då? Det betyder ingenting. Ja, du är ingen människa som förstår vad man menar. Ja, men det är ju det som är fina i krocksången. Ja, men sen kan någon skulle fråga vad man menar. Nej du, det är ingen som kommer att fråga. Stig in. God dag, god dag. Se, här kommer maten. Ja, nu jag ska rädda den där. Ja. Ja. Ja, ja, det ska bli riktigt gott. Ja, det kunde vara godare. Ja. Manikyristerna, vänta. Gör dem. Ja, det var bra. Ja, det var min biff och det var ditt te det här. Ja, det var din biff, ja. Hör du... Mitt te. Jag tycker teet verkar lite dysfunktionerat, inte sant? Aj. Jo, det gör det. Det verkar fullständigt dysfunktionerat. Ja, verkligen. Ett ögonblick jag ska genast. Tack. Där ser du. Ja. Det kliar jag med token. Nej. Ja. Nej, vad blir det där? Ta den. Är det så svårt? Det vet inte. Vad är det där? Önskar snaglarna rundade eller spetsiga? Tack, lätt dispenserade. Precis som herr Karlsson behagar. Nej, det kliar sig i halsen. Nu gör det. Några år in på 40-talet började det hårda tempot ta ut sin rätt. Tor Modén var på nedgång. På film förekom han allt mera sällan och nu mest i småroller. Och som revyskådespelare hade han också sett sina bästa dagar, men utnyttjades fortfarande som ett dragplåster i reklamen. Han hade skilt sig från Margareta 1942, och bakom det bullrande gemytet grodde oron över att han inte längre kunde roa publiken på samma sätt som förr. Botemedlet blev groggar.
1948 gifte han sig med Margareta igen och flyttade tillfälligt till Malmö för att spela revy där. Men spriten och den höga arbetstakten hade brutit ner hans hälsa och på pingstdagen 1950 dog han, 52 år gammal. Men idag har Tor Modén blivit en kultfigur, en hyllad komiker, en av de främsta i den svenska filmens historia. Och det är så här vi helst vill minnas honom, i en av hans stora paradscener. Nej, jag är så förkyld, tror jag. Det ska verkligen bli roligt att höra er sjunga. Ja, jag ska sjunga! Tänk att alla stora sångare är så lika, man ska alltid krusa dem. Nå, eftersom ni nödvändigt vill det så ska jag väl dra en liten stund då. För att jag får be om ursäkt om min röst skulle gnissla lite grann. Har Don Carlos inte fått någon höjtarolja idag då? Jo! Jag ska be om att sjunga en komposition utav mig själv. Som jag brukar sjunga på Metropolitan i New York. En äkta mexikanare! Som ligger långt, långt bort någonstans i söder. Det är det landet jag drömmer om idag. Det finns ett land där kaffet växer vilt och druvan glöder. Och presidenter man byter varje dag. Bland orkidéer och bland kakéer, där får man vin förutan bok och kommittéer. Bland rosenmurar, där far och lurar, och ibland vilda tjurar har jag vuxit på. Jag är en äkta mexikanare, och jag är van att göra som jag vill. Jag har ett blod som en afrikanare, och vilden spåras i min. Att dansa foxtrot som en amerikanare, jag kan det ej att förrömma sväng. Jag är en äkta mexikanare, jag älskar kvinnor och handgemäng. Jag brukar säga caramba, när ni i Sverige drar till med fan. Och när jag druckit namnamba, så gör jag utbrott som en vulkan. Och därför vill jag bara varna dig, om du tar hand om flickan som är min. Jag är en äkta mexikanare, och gör jämt det som mig faller in. Bravo, bravo, du min skapare, en sån röst, ett sån temperamento. Er skulle jag ha träffat för 2 år sedan. Säger fröken Kronblom det? Ja! Slut.